I den här genomgången så ska vi ta och göra uppgiften i koordinatsystemet. Vi har ett koordinatsystem här. Då har vi en y-axel och en x-axel. Och då har vi ritat in linjerna till ekvationerna. Y är lika med x plus 3. Och den ser vi här. Y är lika med x plus 3. Det vill säga det är den här blåa linjen som heter y är lika med x plus 3. K-värdet är ju en etta. Alltså lutningen på linjen är en etta. M-värdet är en trea, det vill säga M-värdet är vart den skär y-axeln och det är ju där på 3. Och sen så har vi y är lika med 2x plus 1 också. Och det är ju då den röda linjen här. Och den har ett k-värde som är en tvåa, lutningen är 2 alltså hela tiden här. 2 steg uppåt. Och plus 1 är M-värdet. M-värdet är ju vart den skär y-axeln. Och nu ska vi svara på vilka koordinater har skärningspunkten. Skärningspunkten, det är vart de skär varandra, de här två linjerna. Så då läser vi av, det är ju den där som är skärningspunkten. Och då läser vi av på x-axeln först. X kommer före i alfabetet, så vi börjar med x. X är lika med en tvåa och y är lika med en femma. Skärningspunkten kan vi också skriva som 2,5. Eller 2 semikolon 5 om vi vill det. Olika sätt att skriva det. Och detta är också svaret på B-uppgiften. Vilken lösning har då ekvationssystemet? Och lösningen på ett ekvationssystem, då är det skärningspunkten vi är ute efter. Det vill säga x är lika med 2 och y är lika med 5. Så det här är lösningen till ekvationssystemet. Har du glömt det här med ekvationssystem och hur man löser detta, gå då in på dallesmatte.se och kolla på genomgång på detta.